Cellhänvisningarna kan ställa till det på ett annat håll också, och vi ska se hur det kan redas ut ganska enkelt. Här har jag alltså gjort en beräkning och jag har fått en kolumn, ett fält med värden, men jag vill använda den på ett annat håll. Så det jag gör är att jag kopierar och jag vill klistra in dem här istället. Och konstigt nog fick jag bara nollor. Då jag öppnar, dubbelklickar på cellen, så ser jag att det var ju inte 90 som var här, utan det är på samma sätt en kopiering av formeln som går igen två steg till vänster gånger en koefficient. För att jag ska enbart få värden, att jag ska få 90, 120, 150 och så vidare, så kopierar jag på vanligt sätt. Väljer ett ställe, högerklickar och klistra in special. I Windows ser den här menyn annorlunda ut, men den är inte alls så tydlig, utan här väljer vi klistra in special en gång till längst ner, och då kommer vi till en exakt likadan ruta i Windows och Mac. Här kan jag klistra in formler, värden, format, kommentarer och en massa annat, men jag väljer alltså att bara klistra in värden. Och nu ser jag här att det är inga formler, utan nu är det enbart värden.